är en enkel väg till lycka. Vad skulle du bli glad av att få i present? Att få någonting som jag verkligen tycker om. Det skulle göra mig jätteglad, för då vet jag att du har ansträngt dig. Det är sant. Att sprida glädje genom gåvor är en av de finaste sätten att visa känslorna på. Verkligen. En enkel lycka för både givare och mottagare.